vill inte ha dem. Nej, nice. Det är min kopp Inte te. nej. Det är för sådana som inte kan aima här, Tommy, och det är inte din grej. Ja. Ska vi kolla förråden här? Det är för risky, va? Nej, jag ser folk. Taget, taget. Korsar över. Jag har knockat ut honom. Kom med, Tommy. Ja. Jag tror du skulle vänta sig jobba över, jag kunde täcka dig. Jag rössar dig. 8 sekunder. Han har sin kompisa. Du måste, vi kan inte hjälpa dig, jag har på Tommy. Ja. Knocked nice. Out. Är du död? Nej, det är en till. Nej, han knockade någon. Jag kommer till Jon. Go. Tommy, är du med mig? Nej, jag healar. Taget. Han är skadad. Han sprang in i huset. Åh, oh, jag ser gärna fönstret, Tom. Jo, han är precis ovanför dig. Jag täcker. Han kan ha gått runt så han kommer på baksidan. Luta snabbt och dra därifrån, jag täcker det. Loot that shit, yo. Kom åt mig, jag täcker det. Akta baksidan. Han kan gå till... Jag måste använda medkits och... Jag kan täcka det när du är där. Jag försöker komma runt. Bättre du kommer till mig om du ska hela det sånt. Jag har inget kvar. Ja, så. Hur är det med dig, Tom? Är det nu? Ja, inte så länge. Kommer till Jon. Han är där. Alla är röda i rörslag. Fick du honom? Fan vad nice. Yep. Snyggt! Det är Tommy, han har smygtränat Tommy lite, eller det är Jon lite här, vet du? Det är ganska jävla. Ja. Tommy bara, nej, måste vi spela med Jon? Aldrig sagt. Ja, nej. Men du hade kunnat säga det. Ja, det är så. Här ligger en AK om någon av er vill ha. Jag har mitt favoritvapen nu, jag behöver inte någon AK. Någon AK. Det är nice. Jag ska se här.